men den är jättebra. Den har fullformat sensor, 24-36. Du kan fota i princip allt med den. Du kan både kolla här i rutan och sen finns det en mätsökare där också. Det är sjukt bra. Ja, den funkar jättebra. En Leica då? Vad är det här? Vad ska du plåta med den här för något? Plåta barnbarn. Är du helt galen eller? Den här kan du använda och plåta barnbarn med. Det är en 1 megapixel. Den är från 1999. Den här kan du börja med. Är du fotograf eller? Nej. Nej. Stick från butiken. Där är dörren. Ja, skönt. Det var den enda M9 vi har här i hela butiken. Så nära. Så nära att du sålde den. Att du råkade sälja den. Så jävla nära att du sålde den.